Hej allihopa, hoppas det är jättebra med er. Fan, det var väldigt länge sedan som vi snackade här. Och ja, jag har inte så mycket att säga egentligen om det. Livet kom emellan, jag tyckte inte att YouTube var särskilt roligt ett tag. Och därav så har jag inte prioriterat det. Men nu tänkte jag bara uppdatera lite om livet här. Och jag kommer inte hålla på att sitta här och säga I'm back, för att det är så inte fallet. Men jag tänkte att jag skulle göra en liten uppdatering om mitt liv här. För att ni är trots allt ändå en hel del fortfarande som följer med här. Så att ja, jag tänkte att jag är skyldig er att berätta bara. En liten life update helt enkelt. Och nu sitter jag i mitt rum. Och det är också så här, jag känner att jag vill vara lite mer alltså real som person. Jag vill att ni ska liksom kunna få vara med mig här och nu. Så därför har jag också tyckt att det har varit ganska svårt med YouTube. Just för att YouTube är... Jag tycker att det... Eller jag har känt att när jag ska göra en YouTube så vill jag planera den. Den ska liksom vara snyggt filmat. Det ska vara liksom en planering bakom det. Och jag tror att det är där det fallerar för mig. Just för att jag vill... Jag vill att det ska vara bra, och om jag känner att det är så här, om jag bara vloggar och känner att nej men gud jag har ingenting att vlogga, eller om jag bara spelar in och känner nej men gud jag har ingenting intressant att spela in, så blir det inte så roligt för mig. Och jag spontant tänker då att det inte blir roligt för er att se. Fast att det kanske är exakt det ni vill se, alltså hur ett normalt liv kan se ut. För att det är inte alltid att det händer saker 24/7. Men jag har i alla fall, jag ska berätta en superrolig sak som har hänt. Jag tänkte att vi ska prata om min lilla helg som var. Och ja, jag har lite saker att uppdatera om. Jag har hämtat mat. Det blir en matcha latte, för det är min nya besatthet. Mm. Alltså det är så gott tycker jag. Och lite från gårdagens mat. Mm. Jag har även käkat frukost, men jag käkade bananpannkakor. Oj, oj, det bara, och så flög i mig. Mm. Och nu käkar jag gårdagens rester. Mm. Så jävla gott. Så här är det. Jag har en idé. För just för att jag känner att jag vill att jag ska kunna, alltså jag vill känna mer koppling till er följare. Jag vill känna att jag, ja men, lär känna er på ett annat sätt. Och det är så svårt via YouTube på något sätt. För att ni, absolut, ni kan skriva kommentarer. Men det är liksom, det är för sent då. För att då har dagen sen gått förbi. Och då måste jag i så fall gå tillbaka för att svara på kommentarerna. Och jag ska vara ärlig, jag är jättedålig på det. Så därför skulle jag vilja komma på någonting nytt. Som är att jag kan få en koppling till er direkt. Så att ni kan prata med mig direkt. Och då har jag kommit på det här. Och det är att jag ska starta Twitch. Och jag känner ju till Twitch sen innan, tack vare min tjejkompis Emilia som spelar där. Och jag kom på att varför inte? Det låter ju som en skitrolig idé, alltså för mig, att kunna vara där och prata mer direkt. För då kan ni direkt skriva i kommentarsfältet och så kan vi prata med varandra direkt. Så jag tyckte att det vore skitkul. Så jag har gjort en setup. Alltså, när jag fick den här idén. Jag direkt åkte till Ikea. Jag köpte ett skrivbord. Jag direkt åkte och försökte lösa det här. Så att jag så fort som möjligt kan börja prata med er. För att jag älskar att prata. Och ännu roligare om ni kan ställa frågor. För att nu sitter jag bara själv och pratar med en kamera. Det är enklare när ni liksom kan prata med mig. Så jag har... Alltså jag ska visa hur det ser ut här hemma. Alltså jag har löst liksom... headset. Jag har löst tangentbord. Nej men alltså jag känner mig som en professionell streamer. Alltså helt ärligt. Jag känner mig ascool. Så jag är skitnöjd. Men och då tänker jag i alla fall att... Twitch. Perfekt ju. Så jag kommer skriva mitt Twitch-namn här. Screena det. Om ni inte kommer komma ihåg det. Annars, alltså Nicka Hernestig. Mitt namn. Så tänker jag att vi sätter igång Twitch. Så kommer ni kunna prata med mig direkt. Och ställa frågor. Och jag kommer liksom svara. Och så har vi lite gött där. Skitkul. Sen kanske inte jag kommer börja med att spela spel på Twitch. Men jag ska aldrig säga aldrig. Jag måste ju lära mig Twitch. Jag kan ju inte det. Så jag, det lär ju ta lite tid. I början lär jag väl vara rookie liksom. Men vi gör det här tillsammans tänker jag. Sjukt kul. Okej, så kom ihåg det i alla fall, Twitch, där ska vi twitcha tillsammans.
Där kan vi prata om ämnen och allt möjligt. Just det, jag ska visa hur det ser ut här. Okej, här har ni mitt superfina skrivbord. Jag har denna dataskärm, jag har min mat. Här har jag den här superfina tangentbordet som lyser i massa färger. Det var superviktigt när jag skulle välja. Ett litet relax-ljus för att komma in i mode. Min andra dator, jag måste dock köpa en ny dator som jag kopplar till den. För att den här hänger inte riktigt med måttet längre. Den är lite gammal. Sen här har jag mick. Jag har en ring light, jag har ett headset som jag till och med har skaffat en liten sån här grej som jag hänger headsetet på. Alltså jätteproffsigt. Jag ska köpa en till sån här ljusslinga som jag ska sätta bakom min säng som man ser i bakgrunden. Bara för att det är lite kul med färg. Alltså en sån här supertrevlig ledlampa som jag bara har kringlat runt. Ja, så här sitter jag numera och jobbar och sitter och pratar i Discord på kvällarna. Alltså, jag tycker det är ganska mysigt. Och sen har jag utsikt över skogen. Här har jag också lagt lite såna här grejer. En liten, min mosters superfina vas. Eller vad kallar man, inte vas, ljusskål. Så jag egentligen skulle lägga ljus här i. Men jag har ju jobbat med Love Breath, älskar dem. Så att då har jag lagt deras lite sådär. Så om jag blir sugen och luktar gott i munnen så har jag det där. Perfekt. Och så har jag mamma och brorsan. Och en liten wifi-puck. Alltså, kan ju inte bli bättre. Jag måste faktiskt säga att jag är extremt nöjd. Och jag tycker att det här är jättemysigt. Faktiskt. Jag undrar varför jag inte gjort det här innan. Alltså, what? Men ja, man lär sig. Det här blir som mitt lilla kontor. Alltså, jag har ju liksom alltid suttit i köksbordet här hemma. Och det är ju skittråkigt. Om jag ska vara helt ärlig. Jo, jag måste berätta vad som hände i helgen. Det var ganska sjukt. Jag var ute med några killpolare. Och alltså, jag blev drogad. Mm. Nu hörde du rätt. Alltså jag, ja, alltså ni ser min fina färgkombo. Men alltså du vet, när man är hemma, det är också ganska kallt här hemma för jag bor på landet. Då måste man gosa till sig. Då har jag liksom ett par supersöta mjukisbyxor och en stickad tröja. Det är liksom, det är så livet är på landet. Ja, i alla fall. Jag var ute med några kompisar. Jag var i alla fall på det här stället. Med mina killkompisar. Och jag hade liksom supertrevligt. Men sen så, som sagt, det sa verkligen bara puff. Och så var det någonting som hände. Och det var som att jag blev, alltså, svinpackad. Alltså jag blev helt borta. Så min kompis bara, ja, men jag kommer liksom tagga, ska jag köra hem dig? Jag bara, alltså jag var helt borta. Jag kunde ändå prata liksom, men hela bilresan hem, då satt jag så här, jag bara. Alltså då kunde, alltså jag var helt borta, det var så äckligt. Jag kände själv hur jag mådde, alltså piss. Sen kom jag hem till en annan killkompis. Och jag direkt sprang in på toan. Och alltså jag kexade upp hela mitt liv. Alltså jag har nog aldrig kexat så mycket som jag gjorde. Alltså det var helt sinnessjukt. Alltså jag kexade i typ, alltså, 1-2 timmar. Alltså jag tror inte ni fattar. Det var verkligen. Och där, alltså jag var helt borta. Jag var typ nästan medvetslös. Alltså jag bara låg där på toan och bara alltså. Sen så jag bara, jag måste duscha. För det är så, alltså när jag fryser på fyllan så brukar jag vilja duscha. Så jag bara, jag måste duscha av mig. Så jag sätter mig i duschen med kläder på. Eller jag tar av mig byxorna. Men jag har byxor och tröja på mig. Sätter mig i duschen. Och sitter där. Alltså min killkompis satt med mig. Men alltså jag sitter där i typ, ja, en timme kanske. Och bara sitter och sköljer av mig. Alltså så här. Ja, han filmade in mig. Men jag tror inte man kan lägga ut sånt här. Alltså, nej men det är fruktansvärt. Alltså, nej men alltså det är så äckligt. Men jag mådde så dåligt. Alltså jag kunde typ inte ens prata. Sen. Alltså det är helt svart för mig. Ja, som tur var så var ju min killkompis då. Men det är helt svart för mig. Alltså från att jag satt i badkaret. Är det, alltså, jag kommer inte ihåg någonting. Sen vaknade jag dagen efter och, alltså, mådde piss. Nu kändes det som att någon bokstavligt talat hade
tagit en lastbil och kört över mig. Alltså, och jag tänker så här. Nu, tack och lov att jag var med mina bästa killkompisar. Hade jag inte varit det, alltså det hade kunnat, vad som helst hade kunnat hända. Alltså jag hade kunnat åkt med en främling hem, eller jag hade kunnat, någon hade kunnat drövat bort. Nej, men alltså det, ni hör, det hade kunnat hända massa saker. Och jag kan säga så här, det är vanligare än vad man tror. Och ännu sjukare, jag pratade med en tjejkompis dagen efter. Och hon bara så här, ah, vad sjukt. Hon bara så, exakt det som du beskriver hände mig onsdags. Och jag frågade henne vart hon var. Och det visade sig att vi båda har varit på samma ställe. Bara att hon var där på onsdagen och jag var där på lördagen. Alltså, det är läskigt tycker jag. Då undrar jag nästan om det är någonting. Alltså, nej men alltså, jag blir lite orolig där när jag får höra att vi är på samma ställe. Jag vågar inte säga exakt vart det är just nu. Men finns det några tjejer som har upplevt samma sak, skriv till mig på Instagram i min DM. Så kan jag berätta för er vart jag var. Jag funderar på om jag ska ringa till det här stället och berätta att jag har blivit drogad. Så att de kan hålla bättre koll. För att det där var verkligen sjukt obehagligt. Alltså vad som helst hade kunnat hända. Sen tycker jag också så här, tips till alla människor där ute att ha med sig. Är att numret, om man ser en person på stan som är helt jävla shitfaced, se till att stoppa in den personen i en taxi eller Bolt eller vad som helst, så att den personen kommer hem. Lämna inte bara den. Och till oss tjejer, eller killar där ute, som inte vill bli drogade, sluta gå och bära på era glas så här. Alltså, det är nästan så att man måste så här börja gå runt och bära ditt glas så här. Alltså, för att nu är det inte lika enkelt för någon att lägga ner någon skit i ditt glas. Och ställ inte ifrån er glaset. Alltså, be safe out there. Alltså 100%. Det finns så sjuka människor. Alltså, snälla. Alltså, de här dumplingsna. Alltså jag vet inte om man ser det. Men alltså, ser ni hur tjocka de är? De är jättestora. Jättegoda. Det var egentligen bara det jag hade att säga. Som sagt, följ mig på Twitch så kommer vi alla kunna prata vidare där. Och jag kommer själv kunna lägga ut lite på YouTube här också, men framförallt kommer det vara Twitch som ni kommer kunna följa mig på. Det var typ det, hörni. Jag hoppas att vi ses på Twitch. Så ses vi. Ha det bäst.